Serio, det är väldigt mycket teknik. Alltså, man tjänar mycket tid på att slänga sig om man inte känner att man riktigt kommer runt. Men det gäller bara att våga. Alltså, det är inte som handbryt som inomhus, så att det är ju ganska mjukt underlag. Bara stå här, ta en, två och så stanna på. Bra så, bra så. Ja, riktigt bra. Där har vi hittat tekniken. Yes, kör på. Det är det sådär varje. Där har vi en sån grej som vi kan ta direkt där. Ja. Nej, nu när det är så mycket, det är som att vi tänker på fram, snurra, hoppa, skjuta och sådär. Det behöver inte gå så fort. Utan det viktigaste är egentligen att bara, för nu ser du här. Jag vill bara se era fotpositioner, det är därför vi krattar också så att ni får lite jämnare. Du ser, då blir det lätt att man kör så här. Så att man stampar av i liksom fel läge. Ta det lite lugnare i början. Så att ni verkligen hamnar så. Okej? Kör på. Ja, det är okej, det är bra. Det var det. Ska vi köra igen? Jag på! Jag vill se några vänder bara. Man är höger. Vänster, höger. Och så hoppa. Okej? Och sen vänster, rätt, tvärtom. Höger, vänster. Hoppa. Hitta sig ner. Ja, bättre! Ja, mycket bättre! Ha inte så bråttom när du snurrar bara. Jag var på varmen. Bra! Mycket bättre! Yeah.